Hej, jag heter Tom Arnbom och jobbar på Världsnaturfonden. Vi befinner oss just nu i Arktis, i svenska Arktis, eller närmare bestämt i Taavavuoma, ett lågfjällsområde som ligger norr om Kiruna. Det här är ett projekt som Världsnaturfonden ihop med BirdLife driver. Och det kallas Arctic Flyways. Egentligen handlar det om ett otroligt fint myrområde som är bortglömt här i Sverige. Det var föreslaget som nationalpark för en 20 år sedan, 15 år sedan, och sen så glömde man bort det helt enkelt och det hände ingenting med det. Det här området finns det någonting specifikt som heter palsar. Det är alltså en torrmosse där det fryser inuti så skjuter upp i luften så blir det små högar här och där. Det trivs en otroligt mycket insekter just i områdena runt om och framförallt fåglar. Så det här projektet har flera olika syften. Dels är det att ta reda på vad de arktiska valarna tar vägen. För det är så att de minskar runt om i Arktis. Så att det är egentligen problemet, de kortsiktiga problemen är där de övervintrar eller rastar. Så tanken är att sätta på sändare på dem och så får man se var de tar vägen och ska börja jobba i de områdena i framtiden. En annan sak är det långsiktiga problemet, det är klimatförändringarna och palsar som det här är som är unikt i Sverige. Eller unikt, det finns både i Finland och Sverige och på en del andra ställen runt om. Men de är väldigt häftiga de här områdena, ganska sällsynta. Och drar till sig otroliga mängder fåglar. Så de är hotade av klimatförändringar för när det blir varmare så smälter de här palsarna, alltså isen i dem. Och de sjunker ihop och områdena kommer att se annorlunda ut och det går väldigt fort just nu. Så vi har en studie som vi tittar på hur klimatförändringar påverkar området och det kommer påverka fåglar och det kommer eventuellt även kommer påverka renskötseln i området. Sen har vi en tredje del i det här projektet. Det är ju att försöka skydda det, ge ett bättre skydd. Och vi hoppas att i framtiden kunna skapa en nationalpark här. Så ja, ni kommer att höra mer om Taavavuoma. Någonting som är riktigt häftigt område.